välkomna bröder och systrar. Hjärtligt välkomna till kvällens direktsända demonprogram, mina damer och herrar. Vi ska bränna av både det ena och det andra idag. Det är alla hjärtans dag, vet ni om det? Det är lika bra alla kramar varandra. Det är alla hjärtans dag. Varsågod, krama varandra, det är gratis. Ja, Heneva, ni där vi håller brallorna på. Ja, så där ja. Ja, nu är alla här välkramade. Ni som sitter hemma, ni kan gärna kramas lite i sofforna. Det går bra det, det är gratis det med. Och jag vill hälsa till alla mina norska vänner och tittare, mina finska vänner och tittare och mina danska vänner och tittare. Så jag har fått lite klagomål från Österbotten. De undrar varför jag inte hälsar till dem längre. Hejsan svejsan, här är jag. Sådär. Nu är det hälsat och klart. Då kan vi fortsätta i den hoppfulla stilen. Eller hur, mina damer och herrar? Ja! Ja, vi kör den hoppfulla stilen, eller hur? Ja! Ja, och vi hälsar till de nordiska länderna, eller hur? Ja! Och till Österbotten också när vi håller på, eller hur? Ja! Här går ju som en dans. Ja, det är som vanligt. Vi har som vanligt Mr. Magoo, The Royal Rockers and the Cookies. Så där ska det låta. Idag har det varit en dag i teststyran. Jag tänker då på våran lilla sockergris Stenmark som har kört som en skollad råtta bland pinnarna i backarna idag. Sopat banan med all konkurrens. Ja! Sådana saker sätter sina spår redan i taxirörelsen. Ja visst, det blir en kolossal uppsving på taxirörelsen. Man ringer, taxi var god du, taxi var god du, taxi var god du. Telefonväxeln blockerad på grund av trafikanhopning. Man kutar ut direkt och vill titta på trafikanhopningen. En död stad. Finns varken bil eller människa, alla sitter och glor på tv-apparaten så här. Då märker man att folk har blivit lite skrockfulla också, det är det som är det märkliga. Ja visst, jag har en svärmor. Hon vågar ju aldrig titta när han kör. Hon tror han slår på arsle då, så hon kutar ut och ställer sig i trappen. Hon har aldrig sett Stenmark köra någon, hon vågar inte ens titta på reprisen. Nej, man vet ju inte, han kan slå på arsle där om ett annat. En jag känner, tant Greta. Hon röker som en borstbinare sagt. Hela tiden. Det går inte. Hon ser ut som en skorstimma. Så hon har lagt av den. Hon har gått över till jordnötter. Hon svänger in en hel kilo jordnötter under ett sånt här åk. Man får ju inte mycket fantasi för att föreställa sig hon ser ut efter en kilo jordnötter. Det är vederspänt och hårt i magen där. Jag kan som kuriositet nämna att en vanlig sån här soffa innebär inte något som helst skydd om hon skulle böja sig ner. Likadant är det med Borg när han lirar. Där är skrockfullt som 17. En jag vet är Gullbritt till exempel. Hon har aldrig sett Björn Borg spela en tennismatch. Nej, det är familjens krav att hon håller sig ute i köket i diskbaljan och pysslar det. För att så fort hon kommer in, då missar han serven eller så går hon helskotta på något annat sätt. Så hon kommer instörtande så här ibland. Hur går det? Nu missar han serven. Vad gör du här? Ut med dig! Ja, det var ut i henne. Ner med händerna, diskbaljan och köra som en galning. Hon ser ut som en lutfisk om händerna när Anna spelar färdigt. Visst, inte nog med det. Björn Borg, han är också skrockfull. Han har turmössa, turbralle, turdoj och turrem. Han har allt möjligt på tur där. Och sen måste han ha Mariana sitta och röka, kedjeröka där på läktaren. Så när matchen är slut så ser han ut som en böckling. Undrar Berglin. Alla kanske undrar varför han ser så mystisk ut på matcherna. Sitter och ser lite marig ut så här. Jag kan säga det, han har ganska lätt att hålla sig för skratt. Det är nämligen 45 grader varmt på läktarna i Honolulu. Och Björn Borg har fått för sig att han måste ha långkalsonger på sig, Berglin, för att Björn ska vinna. Så han sitter och trycker där i Honolulu i långkalsonger så här. Och spanar på matchen. En sån där match brukar ta en 3 timmar, va? Det kan man ju föreställa sig hur det är. Han luktar väl terrarium när han kommer ut. Så. Ja, Stenmark och de här tomtarna, de har också blivit lite latsa nu på tal om det. De har börjat raka varandra på alla möjliga ställen så fort de vinner lite grann, va? När Stig Strand kom ner, då åkte lagledarens mustasch. Fick han raka av där. Sen har de börjat med det. Förstår om den här trenden håller i sig. Kommer alpina landslaget se ut som Kodjak? Kan man ju föreställa sig hur det låter på kontinenten när de troppar förbi där i Alpbyarna. Då stannar ju folk och säger, vad i hela friden var det där? Ja, det var svenska alpina landslaget. Åh fasen, jag trodde det var tibetanska munkar. Ja. Det är inte bara åk som Stenmark säger bland pinnarna där. Nej.
Han har mycket annat att stå i också nu för tiden. Inte bara backen, det är. Nej, själv är jag inte skrockfull. Jag har ju min hartass här bara. Sen är det bara att köra. Köra? Jag har hartassen nu. Ska ha en hartass här? Det är ingen som har sett min... Det var inte hartassen, det är inte. Det är min hartass. Jag hade en hartass här. Vad är det här nu då? Ja, det börjar jäklas direkt. Då hoppar vi direkt över på amatörerna, tycker jag, eller hur? Ja! Ja, det gör vi. Stora amatörtävlingen, då ska applådmetaren ner. Hoppas den kommer ner nu, utan hartass. Jag hade en hartass när jag gick ner här. Sådär. Nej, mina damer och herrar, vi ska dragspelstrio, eller hur? Ja! Ja, Marita, Erik och Erik, välkomna! Ja, det här var ett tjusigt gäng, eller hur? Jajamensan, man somnar här, så jag pratar för länge med dem. Välkomna! Det här var ett illustrerat band. Vad kallas det här bandet för? Bara dragspelstrio. Bara dragspelstrio? Räcker det inte med dragspelstrio? Hur sätter man igång ett sånt här band då? Det är bara att rycka i bälgen. Det är bara att rycka i bälgen? Ja. Den läcker väl inte? Nej. Nej, för att du blåser hår hela tiden när man lirar, har jag hört. Det är därför du kanske blir lockig och fin så här. Ja, vad är det vi ska få höra för några? Det är det är du som är Marita. Ja. Ja, just det. Och det är du som är kapellmästare. Oxarna här är bara utfyllnad. Ja, ja, jag förstod det. Det är du som är med i Dallas. Ja, men vi säger inte det så högt. Nej, vi säger inte det så högt. Det kanske blir kö här utanför. Ja, det. Vad är det vi ska få höra nu då? Bye bye polka. Bye bye polka, det låter fint. Nu är på välta huset. Och ännu har vi inte börjat riktigt. Jag tackar jag. Och nu, mina damer och herrar, nu blir det något speciellt när jag säger Carl Tast.
Vilket härligt upplopp, hör, va? Såg när han kommer? Jaha, det var brudarna som hetsade upp det. Jag tänkte vara glad att komma in och fejsa en sån härlig publik. Det var brudarna du var så glad åt. Jaha, du heter Karl Fast. Ska vi gå fram hit? Kom här. Vad säger du om den här miljön? Rätt fin, ja visst. Och utsikten är inte så tokig den, eller? Nej. Ser ut som en trädgårdsland. Kålhuven alltihop. Vad står det också? Ja, fast de är rätt söta. Ja, det är de. Ja, fast det är det du heter, ja. Ja, det är ett underligt namn. Skämtar de inte med dig? Jo, det gör de. Vad säger de? Det är bara fast. Ja, det är ingen som sitter fast. Man åker dit och man aldrig lös och lite sånt där, men... Du är aldrig lös? Nej, nej, du är fast. Det. Fast. Lös, men ändå fast. Ja, ja, men. Har du faster? Ja, det har jag också. Du har också faster. Är du fastighetsskötare eller har du egen fastighet? Nej, men ibland... Jag är från Nacka. Då blir det Nacka fast. Nacka fast? Ja, det är där Nacka fasten ja, sitter. Ja, då blir man avsågad. Jaså, Nacka fast. Ja, oj, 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 det är som Pelle Post. Ja, ja visst, han hette, han jobbar på posten, blev per post. Ja, just ja, visst. Det. Här blir per fast. Ja. Ja, här sitter du inte fast, det märker ni direkt. Vet du vad det här du ska göra heter på norska? Nej, det gör jag inte. Vad var det hette? Klapper, fyrklapper eller vad hette det någonting? Något sånt där. Ja, någonting på klapper. Toffleklapper det kanske? Det ja. Alltså, Kalle Fast här, han ska faktiskt lägga en sula på parketten. Heter det inte så? Det gör det. Ja, det sitter inte fast här inte. Fast nej. Det var inte särskilt kul det där. Nej, det är bäst jag går nu kanske. Det är inte det? Nej då. Ja, då stannar jag fast här. Jag gör det. Nej, fast jag smyger nu. Ja, ja, jag smyger nu fast. Du håller fast här. Okay. Så håller jag mig fast där borta. Ja. Kapellmästaren är alldeles din här. Du ligger på silverplats, Kalle. Oj, det var inte dåligt. Hoppas du ligger fast där. Ja. Yeah. Nu är det dags för lite musik igen. Och det är inte vilken musik som helst när jag säger välkommen till Enskede Jazz Messenger. Willy och Anders, välkomna! Har ni borsten med er? Ja, jaha, det blir inget städat hemma idag inte. Nej, det fuskar vi. Nej, det är både borsten här och borsten där. Det här är butten. Borsten är det butten? Borsten och butten. Ja. Det är den ni trampar druvorna i. Först borstar ni ihop dem och sen trampar ni druvorna i. Vad är det här? Det här är en butt som det har varit hjortronsalt i. Hjortronbutt, ja, helt det enkelt. Ja. Och det är sånt här kurbitsmålat och fint här. Ja. Vad används det till nu det här instrumentet? Ja, nu försöker vi få... Sound. Sound och music. Sound. Ja. Ha, det är alltså, det ska vara en bas helt enkelt. Jag måste nog rikta in dig lite grann här. Så här. På den där grejen. Ja, jaha, det här är Willy och Anders. De kommer nu göra ett jazzmedley, heter inte så? Ja, är lite potpourri. Jag försöker ju tuta som trumpet med munnen då. Och vi tänkte köra Spanish Town, Five Others och Move till slut.
Move. Ja. Lycka till. Thank you and goodbye. Delad andra placering där. Nej, det är de här julabomaskinerna. Det är populärt. Ja, det är populärt. Här kommer du. Kom så här. Oj. Ja. Ja, det är väl jobbigt att lira drag. Vad säger ni om kaktus här? Du som är kapellmästare. Vad säger ni med första pris kaktus? Och sedan ska ni väl ha guldmedaljen. Då har vi 3 stycken här. Delar du? Nej, det gör du. Jag hänger på lite grann här. Varför vänder du häcken åt publiken? Det är ingen jordbruksutställning det här inte. Det här får ni att hålla i. Och så hänger jag på den här så här galant. Va? Hur är de gör på OS? De kysser också så här. Med kartong också då. Helt enkelt. Oj, sticks det? Nej, inte. Nähä, det sticks inte. Då ska vi se. Ja, det blir delade andra priser här. Varsågod, varsin medalj. Och kyssar blir det väl inte aktuellt här inte. Varsågod. Ni ska vara lite flör. Ska ni ha lite flör också? Ja, tack. Här får du och där får du. Så det blir lite djungelspelning sedan. Jag vet inte om man vågar komma med en fikus här. Ja, lika bra att ni tar lite kartonger. Så där ja, en rejäl applåd för våra världsstjärnor. Tack ska ni ha för att ni kom hit. Och nu, mina damer och herrar, nu ska jag släppa lös de flygande tigrarna. Ja, inte nog med det. De sprattlande världsmästarna. Det ska bli sula på parketten här. Och de står redo i sina startsgrobar. Nyvallade doser har de och sina bästa gångkläder. Mina damer och herrar, det är dags för vårt fenomenala bindsprattel! Down the road.
Och nu har jag nöjet att hälsa en av mina favoriter välkommen igen. Kvällens grand lady, som man säger, som kommer i vilket ögonblick som helst. Mina damer och herrar, jag behöver inte säga vem det är. Det syns! Jag är född i en loge, i en gammal cirkusvagn, på Kiviks marknad Österlen. Det var under en matiné, en onsdag. Pappa jobba med sitt orm först såg dagens ljus, var det gult och rosa, och det kom från rampen på vår scen. Plötsligt bar pappa mig ut dit. Jag sa blöd, blöd. Det sägs det blev en varm applåd. Så jag växte upp i en galen värld av pajaser och fyllejon och regniga turnéer runt vårt land. Med en sömnlös natt, en håglös dag, en brödlös natt, en rådlös dag, och svultna ormar bet i pappas hand. Men så var ju det liv som vi ville leva. Det är priset för att stå på en scen. För jag är född i en loge, i en gammal cirkusvagn, på Kiviks marknad Österlen. Jag stod och såg på, dold av en kuliss. Min barndom, den blev aldrig banal. Och när jag blev äldre så var jag inte sämre än att jag smed in när det blev final. På scenen blev jag kvar. De såg publiken var förtjust i mig, helt enkelt för jag var ett litet barn. De lämnade mig ensam på scenen en kväll, och mamma sa, gör någonting själv. Och pappa hojta, sjung någonting för... Okej då. På en plan. Släpp och hoj, släpp och hoj. Så jag började öva och träna i smyg, för absolut så ville jag bli någon. Som Judy Garland i En stjärna föds. Och jag mindes att hon sa i en ljuvlig scen, the show must go on. Jag fick jobb i någon sorts nattklubb, sparka ben i en ballett. Med två skumma och dumma män, men åtminstone så åt man sig ju. Thank you.
sån dag fick jag ett anbud från en Stockholmskrog. Och jag sa, visst kan jag det. Det var visor i franskt maner för en mycket skick publik. Men jag blev nervös med min svåra text. Och när ljusen släckts så var jag då chanteus. Et bleu, seul, tradaï, l'ombre, dans, filet, la lune, l'eau, le ciel, tradaï, da da da. Maurice Chevalier, Giscard d'Estaing, une étoile, Philippe Arnès, pour les amoureux, je me rêve, je la nuit, je me fleur. Je les chante, directeur, les nuages, trottoir, parapluie, le ciel pour quelques instants, ou le oh, oui, oui, chauffeur, il y a trop d'heures. Une étoile, filet entre côtes pour les amoureux. Fram och sa att det där var ju bra. Du ska säkert komma någonstans. Ditt namn ska bli känt. Du ska få en chans emot en viss procent. Det ska vara tunna skivor. Kalla mig för det nya fyndet. Hela livet har jag stått på en scen. Sen jag blev född i en loge, i en gammal cirkusvagn på Kiviks marknad. Thank you.
var ju lysande. Får jag säga hjärtligt välkommen, lilla Sisa. Tack ska du ha. Det är alla helgons. Vad är det för dag idag? Det är alla hjärtans dag. Jag tror jag tar en chans att krama dig lite grann. Det var gott, va? Ja, jag tar en till. Ja, det är härligt att ha det här. Du märker att det är läcker den där orkestern hela tiden. Ja, hela tiden. Så fort man säger någonting, bah! Ja, ja. Jag hör inget på det här. Va? Det är amerikanskt. Är det amerikanskt? Ja. Nej, det är ett svenskt band fast det låter amerikanskt. Det är Magovet som hänger tvätt och grejer där bakom. Ja, får sätta upp en skärm här. Jo, jag tänkte, jag måste ju ta chansen att prata lite med dig. Jag har inte varit där, du håller ju på någon privatteater och spökar. Jag håller på med Pippi Långstrump, ja. Ja, just det. Sjungande akrobaten. Ja, jävlar, jag springer i... Ja, jag magrar. Magrar du? Ser du inte? Du får ta det lite lugnt, annars det blir ingenting kvar. Det går ju inte att ta det lugnt när man är Pippi Långstrump, det, förstår du? De springer, jagar, hoppar. Ja. Hur gör du när du lyfter den där hästen? Hästen lyfter jag inte. Har du ingen häst? Nej, men han ska inte lyftas i det här sammanhanget. Nähä. Så du har ingen häst? Jo, det har jag. Så alltså, du men lyfter inte hästen? Nej, jag bryr mig inte om det. Vad gör du med hästen då? Jag klappar honom så här ibland. Jag hade en häst på en inspelning som jag gav äpplen. För jag är lite skraj för hästar. Ja. Så ge aldrig en häst äpplen om man ska vara med i en filminspelning. Gav jag den äpplen sen för jag tänkte då när han ser mig så här, den där trevliga killen med äpplena. Skulle han vara snäll mot mig för vi skulle spela tillsammans. Sen så kom jag då och skulle spela med den här hästen. Och en tjej som satt på ryggen. Och så säger jag, kom jag in och ställer mig i vind så här och ska börja lira. Då får hästen syn på mig. Det är den där trevliga pricken med äpplena. Så han knallar rakt fram så här. Och knuffar ner mig i diket. Nej. Han vill ha äpplen. Du har inget sånt för dig? Nej, inte alls. Jag har hört att du slår dig lite hit och dit. De kastar dig lite hur som helst där. Nej, det är jag som kastar dem hur Jasså, som helst. Men det är du som slår dig? Slår ja, du inget? Jag slår mig hela tiden. Det är så jäkla många hörn och kanter man slår. På dig? Ja, jag har slagit mig idag. Ja, det är mycket hörn på dig. Ja, du höll på att sända våran dyra flygel här. Ja, också, ja. Oh, ja, det var locket ja. Där, ja. Du hörde inte på att komma upp. Du är som Underbo säger, du har för kvätta ben. Ska jag göra det? Ska jag göra det? Jag hoppar upp på flygeln en gång lite snyggt där. Akta den där glin, nu kommer hon. Åh, vad galant! Jag provar om jag kan också. Allé, gå, höpp! Nu, Sivan, så ska jag ta och göra ett litet trolleri för dig. Framför dig ser du Janne Carlsson and his magic hands. Ska jag vara din assistent? Gärna det! Ah! Kabaréavgift ikväll. Ja, det var lite mycket där. Titta här nu ska du få se. Här ser du ett glas. Och här ser du en flaska. Jag kommer nu att förflytta med mina magiska händer den flaskan dit och det glaset dit. Iaktta nu noga. Flaskan är där. Och glaset är här. En liten trollformel. Matta! Sojo! Dungarna! Ah! Ser du flaskan jag har här? Tuttala mengo bärs! Nu har jag glaset här. Dungarna bärs! Nu är glaset där och flaskan är där. Mina damer och herrar, jag kommer nu att göra tillbaks. Flaskan ska dit. Och glaset ska dit. Tangat och homaja! Nu har jag den. Jackalamo Begloff! Nu tar jag glaset här. Ungalava! Amia! Jack! Nu är glaset där. Så. Och flaskan är här. Ska jag göra om det? Jag gör om det lite mer detaljerat. Sätter på den då. Och sätter över den här. Nu kommer jag flytta den här flaskan dit. Och den
glaset dit. Hej, tu, moj, balero! Sänga la bästa, gusto! Ett glas där, va? Unga la bästa! Ha! Ska flaskan vara där nu? Ja, det tror jag nog. Och ska det vara klart här? Jag tror jag tillbaka. Jag tror jag vill tillbaka. Nu ska alltså glaset dit. Och flaskan här ska dit. Glaset ska dit. Jag börjar med att flytta flaskan dit. Glaset skulle dit då. Ha! Tojovalaya! Tja! Jag har den. Venga la basta, gumba la vesk. Och nu tar jag... Nu tar jag glaset här och flyttar. Flyttar jag glaset här. Ritta mai, ho, vale, truss! Ja, nu ska flaskan vara där. Hagga la vesk! Nej, det ska vara flaska här. Hej! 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 Så! Har du... Jag snodde ju de här två, förstår du? Ja, jag har alltid lite flaskor i reserv. Jag har lite prutter. Ja, det är ju supet, sa Vadman. Otur. Jag tar en själv då. Det här var jätte... Fantastiskt. Tack ska du ha. Och inte nog med det, utan nu ska jag trolla lite mera för sig, innan du går härifrån. Titta här. Först och främst trollar jag fram en blomsterkvast. Du såg aldrig hur den kom in. Varsågod, lilla syran. Och inte nog med det. Nu ska jag göra ett ytterligare trolleri här. Jag kommer nu helt enkelt att trolla bort Sivan. Ja! Hålla brunet sig ner med om det är Anis! Hommar det med dem till er om! Försvinn! Hålla med er om! Sommarna västar i din! Bojaresa! Vad sa ni om det, va? Ja, då var jag med henne. Det var ju synd. Hon var trevlig prick, tycker jag. Istället ska vi nu koncentrera oss på något mycket vackert. Mina damer och herrar, i våran eminenta orkester döljs alla möjliga förmågor i världsklass. Ikväll ska vi låta er få höra en av mina favoriter. En strängarnas häxmästare som kan förtrolla er på gitarr på ett sätt som ni kanske inte tidigare trodde var möjligt. Mina damer och herrar, jag vill gärna presentera för er, så glimrande var aldrig havet mer, Janne Schaffer. Thank you.
Schaffer. Janne Schaffer, mina damer här. Och vill ni höra mer av Janne Schaffer ikväll så får ni lyssna på P3 klockan 11. Där blir det mera vacker musik. Och nu är det dags att slå på stort, mina damer och herrar. Nu är det lektime! Haha, vad är mina patienter? Ja, ah, vad härligt. Ah, där är det ju. Ja, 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 det är han som har åkt skidor hit. Hejsan, vad slirigt, hej. Tjenare, välkomna här. Jag föreslår att vi går upp och ställer oss så här. Ta med en sån här. Du, ni är blåa. Här. Så. Och ni får väl vara gula. Vad säger ni om det? Ja. Ja, ni blir gula. Helt enkelt. Och då blev ni hastigt och lustigt röda. Ja, ni får ursäkta att ni ser så mycket häckar här ikväll. Men det beror på nämligen att vi ska ha i de här bollarna här. Och man måste stå utanför den här linjen. Det gäller att ha i alla bollar. Men man får gå innanför och hämta de bollar som ramlar utanför. Det är ingen träning här inte. Utan det går på talang bara. Ni kommer ihåg det, man hämtar bollarna där inne men man måste ut hit innan man kastar. Gäller att få i alla bollarna. På platser, färga, gå! Där gick starten! Oj, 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 klar röd ledning! En klar röd ledning! Nej, de ska vara kvar! Klar röd ledning. Det är bra, 1, 2, 3. Tre röda bollar, 1, 2, 3, prova. Oj, det är 4 röda. 4 röda, ni har leder, bravo. Är ni klara? Har ni blåa? Röda. Vad hade ni då? Gula, gula och röda klar. Tack, tack. Thank you. Så där jag gratulerar. Det här gjorde ni jättebra. Ni går till semifinal. Upp i den här hörnan. Båda två helt enkelt. Kan ställa där borta. Ja, tjena. Nu kan ni komma bakom vagnen. Så där ja. Bort med den. Här går du undan. Jaha, du behöver förskönas. Ja, det märker man ju direkt. Det här tror jag skulle vara modellen för dig. Kan du prova den direkt? Gillar du Hamlet? Vilken förbättring! Ah. Vi vill också se lite läcker ut, va? Vad säger du om den här? Det är toppen snyggt, va? Gillar ankor? Det är modernt nu, har jag hört. Blir radionämnden igen förstås. Det är rätt snyggt. Ska du nog ha något mer? Vad säger du om den här? Oj, den här låter, hör. Ja, visst, håll den i svansen. Jättesexigt, så. Var det allt du fick? Ja, det är sorgligt här. Ja, du kan nog inte få mera här. Jo, du kan få en sån här helt enkelt. Ta en sån här. Jättekul. Här är våfflan, lilla gubben. Behåll den där på dig. Tack ska du ha. Jättefint. Ja, vi går rakt på semifinalen här. Får ni ut pinnarna? Kom här nu, sockergrisarna. Här går starten. Vill du välja bana först? Bana, det är vanlig bana. Tittar ni aldrig på TV? Ni tittar på TV. Har ni tittat idag eller har ni suttit på taxi? Nej, tittat idag. Ni har tittat idag. Vad har ni tittat på idag? Tenmark. Tenmark, ja. Ja, det är en trevlig pick, Tenmark. Hade han slagit på arslet, hade han fått skällning ikväll. Då hade jag sagt, grabben har svikit en hel nation. Ser ni den här? Ja. Ska du starta eller ska du köra sista sträckan? Du kör chockstart. Varsågod, jag har en säck att hoppa i. Ska jag visa hur banan går? De vill veta hur banan går, det förstår man, eller hur? Ja! Ja, visst. Och de ska väl ha hejarop sedan, eller hur? Ja! Ja, visst. Så här går banan. Så startar man, va? Ta den här svängen, försöker gå högt i den här porten så att man inte kommer för långt ner här. Sen går man rakt på den porten och upp här igenom. Här är jag. Du har din bana där. Det är parallellslalom, va? Sen går man upp här. Går runt den här. Så att man kommer på... Här är jag. Så kommer du här, va? Så, ner, upp, ser, och så går du mål här. Och här byter man. Hajar du nu? Där är din bana. På vilken sida om pinnen startar du?
Duktig idiot. Du goffar inte upp det där nere. Du har den där fel i mun också. Ja, ja. Det är bra. Är du klar? Var platser de? Här går starten. Mamma mia. Vad gör du så här med mig? Du blir aldrig någon Stenmark. Här. Hoppa fram. Snart åker jag väl på en smäll också. Men då skyddar ni mig, eller hur? Ja! Pappplatser! Är du klar? Färdiga? Gå! Där gick starten! Nej! Här är din barn! Potatis är på. Nej, här, här, här. Här om den. Så, och så upp här. Här, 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 här. Nej, nej, nej. Ta potatisen. Vad gör du? Hur går det? Här. Växla. Av med påsen. Hur går det? Det går bra. Det går bra. Här ligger ett par dojer. Potatis. Jag lägger på pluggen. Ska jag ha en i fickan också? Här då, lycka till. Där är potatisen. Jag har glömt en potatis här. Det går här. Där. Bra, så upp här. Potatisen. Där börjar där. Runt pinnen här. Platta nu, vi är på upploppet, hon leder! Spurta nu, det hänger ner här va? Ah, där är pluggen! Upp där, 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 bra! Här i banan! Och nu kommer bort, sista moden, runt där! Kom och ge! Bravo! Vilken match! Fantastiskt! Det var ju osmaker. Det var ju snudd. Wow! Här är vagnen. Jag vill nog ha den andra. Vem ska ha den då? Vill du ha den lila? Jag tänkte du skulle ha ett skägg. Vad? Ja, jag vet inte var du vill ha skägget. Jag tar den här. Ja, så här blir ju jättesnyggt. Det var den här du vill ha. Varsågod. Och sen ska du få ett extra pris också. Vad har vi... Vad där då? Och här. Ett kanonpris. Så där, tack ska du ha. Vad jättefint jobbat. Här i vårt land. Får behålla skeden. Kom iväg. Det här går ju fint måste jag säga. Ja visst. Vilken fin bana det var. Välpreparerad. Kom, kom, kom. Stå inte där och var blyga. Känner du Fredan Stern? Nej, det gör jag inte. Men... Nej, det spelar ingen roll. Jag känner dig. Så, du känner mig. Det är samma sak. Vi föreslår att han startar, eller hur? Ja! Det är fint. Då ställer du på startmärket. Kan du stå lite dekorativt här och titta hur han gör och så gör du lite bättre sedan. Där är publiken. Det är de vi ska satsa på idag. Va? Det här handlar om en stepptävling. Vet du vad stepp är? Rabba, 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 rabba. Ja. Nu sätter vi poäng på dina steg här förstår du. Du ska dansa eller steppa härifrån till hit bort. Och här ska du göra en avslutning. Och det är viktigt att avslutningen blir snygg va? Och låt den gå så här. Där tar den slut. Förstår du? Ja. Och då satsar du allt på ett kort. Så bara avslutningen. Sätter vi poäng på det. Är du beredd? Ja, beredd. Visst, åt det hållet. Så, ja, inte så här va, utan så. Är du beredd då? Nej, vänta! Jag ska börja spela så. Börja kylstarta. Okej! Okay. Yeah! Bra! Strålande! Vad får vi för poäng på det? 3,2 och för det konstnärliga 3.
tre! Nu är det din tur, älskling. Du har ju talanger som han helt saknar. Menar, han kan ju inte göra det här. Han kör i Frankrike. Va? Och sen Brasilien, vet, med häcken. Och så där spagaten när man slutar. Drasch! Då går han med frivolt också. Är du beredd då? Jag säger som Underbo, du kanske vill ha en kortare bit. Det är tillräckligt kort den här biten. Ja. Bon voyage. Jag väntar här borta på dig. Snyggt, du leder redan. Säsongens bästa. Vad sa ni om häckavslutningen, va? Det är det exklusivaste. Vad får vi för det? Fem! Och det konstnärliga? Sex! Ja! Jokie Seger, kom här! Bravo! Härligt! Oj, kan du ta tutan, älskling? Sätt den i något stativ eller någonting. Ta den under armen. Och simdynor. Så många du vill ha. Man vet ju inte, det kan bli läckage hemma. Får jag sätta på ett vackert skägg? Vilken förbättring är det? Det fäster inte. Ja, du ska också få ett skägg här. Jag sätter väl på det direkt. Sådär. Det är mycket klädsamt. Röker ni? Nej, du röker inte. Vad bra. Får du en sån här no smoking generation? Du ska väl ha en också. Röker du? Tycker du? Ja, jag röker tyvärr. Men... Röker du? Du är skam för sporten. Du får gå omkring som ett annat föredöme då. Tack ska ni ha. Vad jättekul att se. Vet alla om? Mina damer och herrar. Tiden går så man blir alldeles knasig. Man hinner inte med här. Tack ska ni ha för ikväll. Det var jättekul att se er. Jag hoppas ni har kul. Hälsningar till Sverige. Och alla er som har suttit hemma i Österbotten. Hjärtligt tack för ikväll. Och på en liten blomma.